är det för tandkräm du har köpt? Den smakar dillmajonnäs. Det är dillmajonnäs. Och förlåt, jag måste ha ställt fel. Tandkrämen ligger nog i kylen då. Ja, men ingen fara, det var rätt gott. Jag tror jag fortsätter med den några dagar. Ja, du får ju akta dig så du inte lägger tandkräm på smörgåsen imorgon. Nej, men jag är inte rädd, ser du. Det är ofta så de stora upptäckterna görs. Happy accidents, som forskarna säger. Annars hade vi inte haft penicillinet, White Russian, Sven och Lotta. Jag undrar om Christian tycker att jag är sinnessjuk som valde dig. Ja, du kan väl se det som en happy accident. Eller i alla fall accident. Hej, sover ni? Hej, gumman. Men hej, Greta. Är du uppe? Klockan är ju 10:30. Jo, du sa ju att jag kunde komma till dig, men jag behövde råd. Ja, visst kan du det. Men inte dig. Det. Lena, jag tror inte jag passar som elevrådsordförande. Men varför tror du det? Det verkar inget kul. Kolla på den här listan till första mötet. Önskemål, nya dataspel. Ja? Ja, det är bara det. Så det här är vad ert möte på torsdag ska handla om? Ja. Kommer det vara så här tråkigt? Ska jag berätta en hemlighet för dig? Så här ser alla mina möten ut. Men istället för nya dataspel så står det ett nytt övergångsställe eller en ny idrottshall. Men det är inte grejerna i sig som är det viktiga, utan det är vägen dit. Vad menar du med det? Det vet jag inte. Men man säger så när man behöver trösta sig själv. För att man vet att man gör någonting som är meningslöst. Så du tycker inte att jag ska vara ordförande? Jo, det tycker jag absolut. Det är viktigt att ta sitt ansvar. Jag menar, tänk bara om inte jag hade blivit kommunordförande. Då hade det ju kanske kommit en dåre dit, vilken som helst. Ja, men dessvärre, politik hade riktigt legat för mig. Varför inte? Du har ju massa idéer. Ja, men det är det som är problemet. Det får man inte ha, för då åker man ut. Titta bara på Idi Amin. Gustav, Idi Amin var en fruktansvärd diktator. Jo, jo, men egen var han. Han skulle få fart på vilken svensk kommun som helst. Du förstår vad jag menar nu. Och du är en klok person. Då måste man ta sitt ansvar. Du kommer bli en jättebra elevrådsordförande, Greta. Tro mig. Okej. Okay. God natt. God natt. Ja, vilka händelserika dagar detta är ändå. Nya spännande karriärer för Greta och Lina. Gamla pojkvänner som dyker upp. Det är så tråkigt, jag har inte hunnit prata med Christian knappt. Och så ska han resa imorgon. Ja, just det. Han skulle bara stanna här någon natt. Men jag tyckte att det blev lite lite. Så att han blir kvar några dagar till. Va? Mm. Jaha, men då hinner jag ju visa honom nya kulturhuset imorgon. Åh, förlåt, jag har glömt att säga. Imorgon ska jag och Christian ut och fiska. Han kan nämligen få hyra en stuga vid Ramsjön. Och lyssna nu. Fullt utrustning. Så ni ska bara åka iväg? Du hade inte tänkt att fråga mig först? Men du, alltså jag tror att det här helt enkelt handlar om personkemi. Du och han funkade uppenbarligen inte tillsammans. Men mig älskar han verkligen. Så imorgon ska vi ses där vid lunch. Jag fixar käk och han tar med sig fiskegrejer. Jag undrar, alltså tar det inte väldigt på krafterna, de här helomvändningarna du gör hela tiden? För först så hatar du någonting av hela ditt hjärta. Sen plötsligt är det absolut det bästa som någonsin har hänt. Visst är det så. Att ständigt våga ompröva sin omvärld, det sliter. God natt. Ja, och Christian har tagit med sig Gustav på en fiskehelg i Ramsjön. Ja visst, men jag blev också förvånad, men det funkar tydligen jättebra. Ja, jag vet att du tycker det, mamma, men nu var det Gustav jag valde. Hur som helst så tänker jag bara ha en skön hemmakväll här för mig själv nu. Jo, vi hörs imorgon. Hej då, hej. Nej men gud vad du skrämde mig. Förlåt mig. Nej men inte ni och fiskar? Du och jag har ju nästan inte hunnit träffas. Jag menar, jag har ägnat väldigt mycket tid med Gustav och väldigt lite med dig. Ja, men det är väl så det blir. Gustav tar ju mycket tid. Han är som ett marsvin, han måste hålla sig igång hela tiden, annars dör han. Ja, det har verkligen varit gästfria och vänliga mot mig. Det är inget man är van vid i den hårda affärsvärlden. Tack, Lena. Ja, tack själv, det har varit jättetrevligt. Vill du gifta dig med mig?
Va? Under alla de här åren i USA så har det inte gått en enda dag utan att jag har tänkt på dig. Säg att du har känt likadant. Nej, alltså det har gått extremt många dagar utan att jag överhuvudtaget har haft en tanke på dig. Lena, du är värd att ge dig själv en chans till ett nytt liv. Om vi åker nu så är vi på Hawaii imorgon. Men menar du att jag ska lämna min man, min familj, mitt blivande barnbarn, mitt jobb? Allt det här för din skull? Ja, men ibland måste man lämna kvar lite bagage för att ballongen ska lyfta. Vad säger du, Lena? Men, när jag säger nej, tack. Jag visste det. Du är inte riktigt min typ, Christian. Okej. Jag förstår. Jag har väl haft någon dröm om att komma tillbaka och bli tillsammans med dig och... Och sen leva lycklig tills väldigt länge. Jag känner mig väldigt smickrad, men tyvärr. Kanske bäst att jag går nu. Jag tar in på hotell. Fly, Lena! Ut. Fly med mig! Vad har du förlorat? Ja, men allt det som jag precis sa ju. Ja, just det, det gjorde jag. Ja, nej, du får hälsa Gustav så gott. Och förklara varför jag inte kom. Ja, hej då, Christian. Hej. Har det hänt något? Sätt dig. Men har Christian åkat ut för någonting? Inte direkt, nej. Men han dyker aldrig upp i Ramsjön. Nej, det visade sig att han var inte här bara för att gå på hockey och fiska. Mm. Han ville gifta sig med mig också. Ja, vilken kille, vet du. Där sitter inte fast. Men det är sant, Gustav. Han ville att jag skulle rymma med honom nu. Ja, man tackar. Vad svarar du? Vad jag svarar? Jag sitter ju här ju. Fråga han på riktigt? Ja! Här i vårt hus för en timme sen. Nej, men ta det lugnt nu. Det hände ju ingenting. Nej, det är inte det. Jag glömde lämna in tipset. Men jag är väldigt glad att du är kvar. Ja, det var ju roligt att mitt val var till din belåtenhet. Han lockade nämligen med både Hawaii och lyxvilla. Ha! Det visar att han inte känner dig. Han visste inte att Lena Svensson, hon bryr sig inte om lyxvillor, obegränsat med pengar, tropiska öar. Ska du stanna där, du? Men ärligt talat, har du inte lite tråkigt här med mig ändå? Jag menar, det Christian kan erbjuda dig, det kan jag aldrig ge dig. Du vet, sådana här äventyr och spänning. Och... Mm. Tro mig. Vårt äktenskap ger mig all spänning jag behöver. Ja, det var roligt att höra, älskling. Och du, mer spänning ska det bli. För jag har bestämt mig för att själv borra efter bergvärme i källaren. Berätta nu vad det är. Okej, är du beredd? Ja. Jag fick tjänsten. Nej, men grattis, gumman. Grattis. Mm. Men åker nu ren då? Han drog tillbaka sin ansökan. För din skull? Han har skaffat hund. Så han ville ta hand om den. Han sa att han inte ville vara frånvarande den där första perioden. Den tiden får man aldrig tillbaka, sa han. Mm. Nej, men det är ju rätt. Det är ju så. Mm. Ja, det tycker jag också. Så jag tackar också nej. Nu förstår jag inte. Du sa ju att du fick tjänsten. Ja, men jag sa att jag ville vara hemma med barnet det första året. Så de tillsätter en vikarierande chef under den perioden. Så jag börjar om ett år. Nej, men vad bra. Var är pappa någonstans? Sist jag pratade med honom så var han på väg hem från Arlanda. Mm-hmm. Vad gjorde han där? När han skjutsade Christian till flygplatsen. Mm-hmm. Var han jättearg på honom? Jo, men så sa han att han ville avsluta den där relationen på ett snyggt sätt. Så han tog reda på vilket hotell Christian bodde på. Så åkte han dit och så erbjöd han sig att skjutsa honom till Arlanda. Mm-hmm. Men hej! Hur gick det? Det gick fint. Skämdes han eller var han ledsen eller något då? Nej, tvärtom. Han var väldigt gott humör.
Han var på väg till Rom för att träffa nästa kvinna på listan. Listan? Vilken lista? Ja, det visade sig att mamma var inte den enda för Christian. På väg till Arlanda så tog han fram en lista med kvinnonamn i fickan. Han hade fått nobben av 10 stycken före mamma. Men menar du att han... Ja, du var nummer 11. Och nu är han på väg till nummer 12 i Rom. Det var någon Ann-Marie som han hade träffat på en språkresa en gång när han var 16. Det lät rätt spännande faktiskt. Pappa, hörde du att jag fick jobbet? Men vad var det jag sa? Ännu en chef frammodad i Gustav Svenssons drivhus. Nej, men vad säger ni? Ska vi inte fira nu att Lina blivit chef? Vi kan väl gå ut och äta en bit? Ja, du menar korvkiosken? Ja, de har byggt in veranda numera så man slipper stå ute och frysa när man äter. Ja, nej tack, jag tror jag ska hem och fira med Jan och Greta. Men ja. Har du så mysigt, ni? Mm. Ni med. Hej, gumman. Hej. Jaha, så är det du och jag igen. Ja. Lena och Gustav, Romeo och Julia, Helan och Halvan. Tänk att det kan låta fint fast du säger så konstiga saker. Ja, men det beror på att du lyssnar på tonfallet. Det är där andemeningen sitter, det är som musik. Mm, så det var som en liten serenad då kan man säga? Ja, mer som en schottis. Vet du, jag tycker faktiskt lite synd om Christian. Varför det? Jo, där går han omkring i sin fabrik med 40 000 träningsoveraller och alla miljoner på banken. Men han får inte sitta här bak i en hammock med dig. Älskling, ärligt talat. Var du aldrig frestad? Alltså inte en sekund. Nej, det är alldeles för mycket jag skulle behöva avstå ifrån här. Mm. Min härliga humor. Lite. Men också marmeladfläckarna på bordet. Hur du fuskar när vi spelar krocket. Ja. Dina bortförklaringar när du köper hämtpizza istället för att göra mat. Ja, men det är ju inga bra saker. Mm, jo, jag vet inte. Det är du. Och det är dig jag tycker om. Åh, det var det finaste du har sagt till mig. Sen du sa att du tyckte jag var lik Marlon Brando. Men jag har aldrig sagt att jag tycker du är lik Marlon Brando. Nähä. Vad sa du då? När jag sa att jag tycker Marlon Brando är snygg. Ja. Men... Har du inte lite tråkigt här med mig då, ärligt talat? Jag menar, det Christian kan erbjuda dig, det kan inte jag ge dig. Det är inte all den här replikragun, det blir ju ingenting av någonting. Jo, men det var väl det. Jag ska säga något om spänning, kan vi bara ta därifrån? Måste vi börja ända från Bibelns ursprung, utan kan vi inte bara backa? För när jag tar med mössan, ja, det är ett av mina favoritpartier. Vi tar det. Åh, vad tråkigt. Ja. Säg till när vi ska börja.